har jag bjudit in en fotbollslegend, Tord Grip, som sitter här. Och du är faktiskt årsbarn med Barbro, ja, Lill-Babs Svensson. Ja, ja. Ja. Det skiljer 2 månader. På. 2 månader. Ja. Du sa just att ni har släkt på... Ja, hon har släkt i Ytterhogdal, ja, där jag kommer ifrån. Där du kommer ifrån. Ja. Mm. Har det varit någon som du har haft med dig hela vägen? Hennes låtar och hennes, ja, musik? Ja, det har det varit. Absolut. Ja. Mm. Och det... Vi ska prata om ditt liv nu. Och ja, du har ju... nu finns du i den här tjocka boken skriven av Stefan Löfgren, som du har berättat om allt möjligt för. Fotbollsspelarpojken. Ja. Det är också Stefan Löfgren som har skrivit Svennis memoarer. Ja. Mm. Och det som är intressant med dig är att man ofta kopplar ihop dig med andre mannen bakom Svennis, bakom... Tommy Svensson. Ja, har du gillat att ta den positionen? Ja, det har fungerat bra. Ja. Det har inte haft något emot det. Nej. Alls. Vad är fördelen med att inte fronta då? Utan vad... Ja, det är ju naturligtvis, slipper man ju det totala ansvaret. Så det är klart, och som fotbollstränare då, så är det ju den som är manager i England, han är ju nummer ett. Mm. Och han får ju då ta ansvaret, han ska bestämma vilket lag som ska tas ut och så vidare. Han hyllas när det går bra och han får känna av när, ja, det går dåligt. Jajamän, och då kunde du ta lite steg tillbaka. Då kunde jag gå lugnt till Hyde Park. Ja, precis. Du, när, om vi tar det som du nämner, det var ju ganska uppseendeväckande i fotbollsvärlden när Svennis och du som assisterande tränare skulle blev utsedda till att träna engelska landslaget. Engelsk fotboll är ju heligt. Och så här kommer 2 svenskar. Jag var ju och besökte er då i London. Ja. Ja. Mm. Vad skulle du säga att uppdelningen mellan er var? Ja, i början så var det ju så att jag åkte dit. Jag var först där för att så att säga scouta och titta på spelare som var aktuella för landslaget. Vilka lag de spelar i och vilka roller de hade i sina lag och så vidare. Så att Svennis kom ner för han ville fullfölja sitt kontrakt med Lazio som var ytterligare ett år. Mm. Men det gick fram till jul, sen så hoppade han av det och kom till England. Men du smög runt där i hemlighet och jag blev åkte, inte upptäckt? Ja, så hemligt blev det inte förstås. Du blev igenkänd? Ja då, det, ja, blev jag. Och de undrade ju först varför jag var där och åkte och tittade på stort sett alla matcher som spelades. Mm. Bodde i London och vi hade kontoret i Soho Square. Mm. På den tiden. De flyttade in precis på Soho Square i nya lokaler. Mm. Och så det var väldigt fint. Mm. Jag tror det var där jag var i det där stora, ja, huset, ja, och träffade er. Och sen var jag också i Lazio och tittade på när Svennis tränade de här väldigt, vad ska man säga... Inte, ja, om man ska vara lite taskig ser man egotrippade spelarna, men det var väldigt mycket individer, ja, som kom i Ferrari, i de här italienarna med mörka solglasögon. Ja. Och då berättade han hur ni försökte få dem till att bli ett lag och inte, ja, bara vara individer. Nej, ja, men det är, och det tror jag nästan att varje spelare begriper, att utan att vi fungerar som ett lag så kommer vi inte att vinna någonting. Mm. Och det gjorde de. Och det var, som du säger, en samling med väldigt speciella karaktärer. Mm. Och, Svennis berättade då att han hade ofta talat om att de skulle läsa också, inte bara spela fotboll. De skulle använda huvudet också, på, ja, inte bara med att nicka bollen. Ja. Och det har ju du varit noga med också. Ja. Och även Tommy på senare Svensson. År i alla fall. På senare år, det var din hustru, första hustru, ja, Siv, som förde dig in i litteraturens värld, var det så? Ja, det är det. Sen tog jag väl upp det, ja, på senare år har jag gjort det. När inte fotbollsböckerna fanns längre och när jag inte hade behov av dem,
då blev det poesi och litteratur. Mm. Karamboje är en favorit. Ja, det är det förstås. Du har någon rad som du brukar citera? Ja, det är en i, som Tommy läste i USA. Tommy Svensson, ja. Tommy Svensson läste den för spelarna inför matchen mot Saudiarabien. Hur lyder den då? Den mätta dagen är aldrig störst. Den bästa dagen är en dag av törst. Nog finns det mål och mening i vår färd, men det är vägen som är mödan värd. Mm. Ja. Karin? Karin Boye. Karin Boye. Ja. Vad hände när han läste den inför det här laddade laget? Ja, det blev lite förvånande blickar. Ja. Det måste jag säga. Ja. Men ja. Vi vann i alla fall matchen. Ja, och ni vann också ett brons. Ja. Så det verkade som att det fungerade. Ja. Mm. Här har vi en bild. Du får säga vad du känner när du ser den här bilden. Ja, det är fantastiskt, tycker jag. Mm. Är det ett av fint, de bästa minnen? Ja, det är det. Uh-huh. Ett fint gäng. Mm. Känner du sådana nostalgi? Nu ser man ju, du står ju där, vi har ringat in dig. Ja. Ja. Jo, det är klart. Det väcker fantastiska minnen. Ja. Har du något särskilt minne från den där tiden, den där turneringen? Ja, jag tycker den matchen just mot Saudiarabien, den var mycket speciell. För det var viktigt om vi skulle gå vidare. Och så jag tyckte den var nästan avgörande på något vis. Mm. För det första så var det ju varmt. Väldigt varmt. Vi spelade mitt på dagen i Texas, i Dallas. Och vad var det? Varmt var det då? Ja, det var 40-45 grader. Oj, oj, oj. Ja. Klarar man det? Ja, vi var ju... Spelarna var väldigt disciplinerade i att ta in vätska. Det måste jag säga. Och när vi gick av planen i pausen så hade vi en bra bit att gå innan vi kom till omklädningsrummet. Då hade de som hade suttit på bänken, de hade en flaska vatten som de skulle ge till en bestämd spelare. Mm, så att det hela så tiden det var, så att de drack. Mm. Så det var bra och de skötte det väldigt bra. Du har ju en egen fotbollskarriär. Det är ju ofta så att man blir väl inte tränare om man inte har lirat fotboll någon gång. Ja, det kan man nog bli förstås. Men i ditt fall så var det så det började. Ja, det var det. Ja, och det är en fantastisk historia också för att din pappa var inte särskilt förtjust. Han ville att du skulle vara i skogen. Ja, det är... Ja. Jo då, min äldre bror och han jobbade ju i skogen och så kom de på morgnarna och ville ha mig med, men jag lyckades hålla mig undan. Och du lyckades bli värvad också där pappa körde dig i lastbil. Ja. Ja, vad var det för lag? Till Degerfors, ja. Och det var då egentligen det började? Ja, det kan man säga. Din fotbollskarriär, kan man säga. Den började ju i Ytterolar förstås. Mm. För jag spelade ju både i juniorlag och A-lag där. Mm. Tills jag var 18 år. Men du blev värvad? Ja. Till Degerfors. Ja. Men du fick jobba extra i ett bageri, eller vill du? Jag började som bagarlärling i Ytterhogdal, i ett bageri där. Och sen så gick det så pass bra så att jag fick jobba. Blev ansvarig för det bageriet. Mm. Och sen, men de slog igen det bageriet och sen så flyttade jag över till ett annat. Så det var därifrån jag flyttade till Degerfors. Mm. Och då fick jag ett bagarjobb där. Mm. Mellan matcherna och träningarna? Ja. Du, bredvid dig står en gammal kompis. Nämligen, eller i soffan, ett dragspel. Jaha. Som har varit både en tröst och en, vad ska man säga, glädjeämne? Ja, avkoppling. Avkoppling letade jag efter. Ja.